och skor. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det kom motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Lastbilen Leo har bjudit in Lea till Tivolit. Här är karusellen. Vad fin den är! Och där är berg- och dalbanan, ser du? Åh! Oh. Oh. Och det här är virvelvinden! Leo! Vad finns det mer på Tivolit? Radiobilar! Och vad är det där? Robotarna försöker blåsa upp en stor hoppborg. Kan du hjälpa dem, Leo? Ja. De börjar med ett rött staket som ska stå runt hoppborgen. Och sen kopplar de på en elektrisk pump. Den blåser in luft i hoppborgen så att den blir stor. Jättebra! De sätter upp 4 koner på tornen. Och en ramp så att alla kommer upp. Och ljus som gör borgen festligare. Nu är den färdig. Oj! Jag är först! Det är orättvist! Scoop! Leo och Lea var här först. Det är inte snällt att smita före. Oj, oj! Scoops vassa skopa gjorde hål i hoppborgen så att all luft pyser ut. Va? Scoop ser ut som ett spöke. Oj då! Robotar, skratta inte. Vi måste försöka laga den trasiga hoppborgen nu. Vi kan sätta dit lappar. Var kan vi hitta dem? Lifty har lappar i sin affär. Va? Vilken bra idé. Lifty säljer allt i sin affär och har säkert något att göra lappar av. Åk och titta. Här finns en sax och lim. Vad har du där, Lifty? Det är ett material att klippa lappar av. Har du något lila, kanske? Mm. Nej, inget som är lila. Då tar vi gult! Okej. Leo, ingen fara. Det här kommer att bli så bra. Robotarna har satt på pumpen igen och försöker fylla hoppborgen. Men all luft pyser ut genom hålen som Scoop gjorde med skopan. Det ska nog lösa sig. Snart är den lagad. Lea, klipp ut en lapp. Jag vill klippa ut en fin lapp. En stjärna. Och snart är den klar. Hon klistrar fast stjärnan ovanpå hålet.
Snyggt gjort! Leo ska också klippa ut några lappar. Vilken form ska de få? En stjärna och en måne. Sätt dem på hoppborgen. Det funkade! Nu går det att blåsa upp hoppborgen igen. Bilarna och robotarna är väldigt nöjda. Titta, det börjar bli mörkt. Lamporna har tänts. Så vackert! Lea, du kan väl hoppa först? Vems tur är det nu? Nu är det Leos tur. Och nu hoppar Lifty i hoppborgen. Och robotarna. Underbart! Så roligt! Det var bra att de lyckades laga hoppborgen. Jag hoppar högst av alla! Men skop inte nu igen!